Hejsan hejsan allihopa och välkomna till en ny video här på kanalen. På fredag, idag när ni ser den här videon så är det lördag, men på fredag igår, den 21 oktober, så fyller Melissa år. Och för mig är det några dagar kvar till fredag, nu blev det invecklat, men jag spelar in det här för Melissas födelsedag och ni ser det här efter Melissas födelsedag. För att jag vill ju inte att hon ska se videon före hon fyller år, för ni har frågat om jag kan visa vad jag ska slå in i Melissa till födelsedagspresent. Självklart kan jag det, för jag gjorde ju en likadan video när jag slog in Theodors presenter. Och idag har jag varit och shoppat med min man och vi har varit i Mall of Scandinavia, eller nu heter det väl Westfield Mall of Scandinavia. Jag vet inte exakt vad det heter, men där har vi varit i alla fall. Jag kom precis innanför dörren, jag är jättetrött, jag vill egentligen bara lägga mig ner i sängen och sova. Men det var så bra nu när vi kom hem, för varken Theodor eller Melissa var hemma, så vi kunde i lugn och ro bära in alla presenter utan att hon ser. Och då tänker jag att det är lika bra att jag slår in allting nu på en gång också. Och då måste jag spela in videon nu på en gång också, så att jag hinner visa er innan jag slår in det vad hon får för någonting. Jag tänker att vi går igenom först allting och så visar jag er, precis som jag gjorde i Theodors födelsedagsvideo, och sen så slår vi in det tillsammans. Innan jag sätter igång och slår in alla paketen så vill jag bara påminna er om att följa mig på min Instagram. Där heter jag julia_frolish. Där lägger jag upp lite mer daglig uppdatering än här på YouTube. Och till exempel nu när jag var i Mos så har jag tagit lite bilder och lagt upp. Så att de som följer mig där, de vet redan att jag har varit i Mos då. Så vill ni veta mer vad jag gör så följ mig där. Men nu sätter vi igång då. Och Melissa önskar sig, det här är nästan bara saker från hennes önskelista. Och hälften av de här grejerna vet jag själv faktiskt inte vad det är. Så jag fick ju gå in i affären och fråga om hjälp. Men ni vet säkert, ni har säkert bättre koll än mig på vad det här är för grejer. Här är någon Prime Fix någonting från Max. Det är då något smink. Som jag inte har en aning om vad det är för någonting eller vad man använder till, men det var med på hennes önskelista i alla fall. Flaskan ser ut så här. Ni har säkert koll på vad det är för någonting. Hon i kassan visste exakt vad det var, så det känns som att det är något som många köper just nu. Den fick hon, eller ska hon få. Sen så någon till sån här long lasting makeup setting spray. Alltså det här är en setting spray då. Den här stod nästan vid kassan och hon visste i kassan också exakt vad det här var, så det känns också som att det är något som är jättepopulärt. Den ska hon få. Fråga mig inte vad man använder det till. Sen var vi inne på Rituals och köpte det. Hon hade skrivit att hon önskade sig badoljor, badskum och badgrejer. Så här inne köpte vi en badolja. Den här luktar jättegott. Jag har den här själv och Melissa är ju och snor av mig varje gång hon ska bada. Och jag ropar varje gång, jag vill inte att det är bland mina grejer och tar. Och nu har de ju skrivit på önskelistorna som önskade sig badolja och sånt. Så den här badoljan får hon. Och så får hon likadant badskum som jag har, fast jag har en annan lukt. Jag tänkte vi behöver inte ha exakt likadant. Så då får Melissa den här i röd förpackning. Jag har nog den i rosa och vit förpackning. Men den här luktar jättegott. Ja, den luktar jättegott. Och så vet jag, det här stod inte på önskelistan, men jag vet att Melissa gillar såna här doftpinnar. Så det köpte vi i samma lukt som badskummet. Så det får bli liksom ett paket ihop, tänker jag mig. Så det var det från Rituals. Jag tänkte vi tar alla såna här hudvårdsprodukter på en gång. På H&M köpte jag, eller vi, jag och min man, refill till hennes Estrid rakhyvlar. Och sen så en sån här reseförpackning eller resefodral till rakhyven. Hon har ju en sån här Estrid och en sån här köpte jag till mig själv för ett tag sedan, tycker jag är väldigt bra. Och refill behöver man ju alltid och det är tråkigt att lägga pengar på själv, tänkte jag. Så det blir ett litet paket. Sen på Melissas önskelista så stod det, för det här vet jag faktiskt vad det är i alla fall. Det är sån här heat protection spray från Ida Varg. Och det här är ju då som man har i håret när man fönar och plattar. Och hon har haft den här förut från Ida Varg och jag har den också i mitt badrumsskåp. Så den här hade jag faktiskt koll på i alla fall vad det var för något. Och då, så den här är från önskelistan, men jag köpte lite andra produkter till. Så jag tänker att det får ligga i samma paket. Från samma märke då, jag tänkte att det var kul att få lite allt möjligt. Så jag köpte också schampo och balsam från Ida Varg. Sen så köpte jag
torrschampo. Ja, precis. Torrschampo. Och det vet jag att Melissa brukar använda. Hon har nog aldrig haft just det här från Ida Berg. Men eftersom att hon önskade sig den här värmesprayen, så tänkte jag att det var kul att få i samma märke liksom. En duschskum, eller duschmoss heter det. Och hårspray. Så allt det här är samma märke från Ida Berg. Och jag tänker att det ska liksom bli... Nu ska vi se om jag får upp alla. Det får bli ett paket tillsammans. Så... Ja, ett ganska kul paket, men lite som man har önskat sig på det temat, men ändå lite överraskningar. Jag tycker det är kul att köpa lite annat än bara det som är på önskelistan. För man vill ju också att de blir lite överraskade. Så det var det. Sen var vi på Idol of Sweden, för hon hade önskat sig till sin mobil. Hennes glas är ju jättesprucket och jag hoppas att det bara är i skärmskyddet liksom, alltså hon har ju ett skydd för. Så skyddsglaset är jättespräckt. Så hon hade önskat sig ett nytt sånt här skyddsglas att sätta på, så det ska hon få. Sen så hade hon önskat sig ett nytt mobilskal och så här korthållare. För mobilskalet som hon har nu börjar också, alltså det flagnar och är jättefult. Det här var inte exakt det hon hade önskat sig. Hon hade önskat sig ett i den här gröna färgen, men det var också lite så här ormemönster. Men den var tyvärr slut. Det här var det närmsta vi kunde komma den hon hade önskat sig. Det var i alla fall rätt grön färg. Och det är också ormmönster fast bara i det gröna. Och en korthållare. Så jag hoppas att hon blir nöjd med de här. Annars har jag kvar kvittot så att hon kan byta. Men ja, det är i alla fall den samma gröna och lite ormmönster på. Så jag hoppas att det blir bra. Så en korthållare då. Den här är ju så här magnet på som man sätter den på fodralet. Och det är lika som hon har nu. Fast nu har hon något i svart och beige krokomönster. Så det var det från Idol of Sweden. Och liksom det här var asdyrt. Bara de här tre blev nästan 1000 spänn. Sjukt dyrt. Men ja, jag hoppas att hon blir nöjd med dem. Sen här ligger också en till liten sån här sminkgrej. Och det här är från NYX. Och det här var också något som hon hade på sin önskelista. Och det ser ut som att det är en primer. Den ser i alla fall ut så där. Den låg i den här påsen. Men den köpte jag på Åhléns. Har jag en liten påse från bokhandeln. Det här köpte jag... Eller ja, först så köpte jag ett presentpapper. Ni vet när ni såg videon där jag slog in Theodors paket, så köpte jag ju gult papper med tigrar på. Men till Melissa vill jag ha inte så barnsligt som till Theodor. Jag vill ha lite finare. Det här tyckte jag var jättefint. Det är lite turkosa och rosa blommor på. Och då tyckte jag att det här turkosa snöret var fint till. Så att... Det ska jag använda att slå in. Men sen så köpte jag på bokhandeln en present till. Och det är en bok. Melissa hatar böcker. Men det här är inte då en så här vanlig bok som man läser. Utan Bullar och bröd från, ni känner säkert igen henne, Camilla Hamid. Hon, jag tror att man uttalar så, säger man det. Hamid, ja. Hon gör ju YouTube och Instagram och allt vad hon gör. Och ibland har Melissa skickat så här recept till mig. Bara, åh, det här ser gott ut. Och Melissa älskar ju att baka. Och hon funderar faktiskt på att gå någon så här baka, laga mat på gymnasiet. Så jag tänkte att den här var kul just för att jag vet att hon gillar Camilla också. Ja, så lite olika bröd. Både matbröd och... Alltså efterrättsbröd eller vad säger man, alltså bullar och sånt. Så den tror jag att hon kommer bli glad för, jag hoppas det. Sen hade hon också, och den hade hon inte på sin önskelista, men som sagt, tycker det är kul med lite överraskningar också. Sen hade hon önskat sig Lovika vantar på sin önskelista. Så de här köpte jag på Intersport från Lindberg. Ja, det här är väl typiska Lovika vantar och jag hoppas att storleken blir bra. Jag har ju då provat dem på mig själv, de passar på mig och vi har väl ungefär lika stora händer. Men annars har jag kvitto också på dem så att hon kan byta. Sen köpte vi en sak till som inte hon har önskat sig på sin önskelista. Som blir lite så här större present. Och det är... en sån här matberedare. Och nu tänker ni så här: hur kul är det att få en matberedare när man fyller 15 år? Och då kan jag tala om för er att Melissa, som jag sa, älskar att baka och laga mat och hålla på och gegga i köket. Jag är inte lika nöjd med det, för det är väldigt skitigt där när hon har varit där. Men det gör hon, och det är ändå ett så här kul intresse att uppmuntra, tycker jag, som förälder. Trots att jag tycker att det är lite jobbigt att hon håller på i köket. Så började vi prata häromdagen för att... Vi andra har ju också nyss fyllt år och vi har ju önskat varje dag att gå ut och äta när vi fyller år. Men Melissa sa så här att
jag vill nog inte gå ut och äta på min födelsedag. Jag vill laga maten själv. Och jag tänker, vem vill laga mat själv på sin födelsedag? På sin födelsedag vill man ju bli uppvaktad och slippa laga mat. Men så tänkte inte hon. Och då frågade jag vad hon ville laga. Och självklart får hon laga precis vilken mat hon vill och bjuda på sin födelsedag. Och då ville hon laga få kachabröd, baka det. Och göra tomatsoppa. Vilket var lite förvånansvärt att hon valde. Men det gjorde hon. Nu ska jag försöka göra den här storyn kort, för jag känner att allt när jag börjar babbla så blir det så himla långt. Men då i alla fall, när vi pratade om att hon ville laga den här tomatsoppan, så började vi prata om att vi inte hade någon sån här matmixer hemma. Eller vad heter det? Köksmaskin. Matberedare. Man hade ju alltid sån, när jag var liten hade alltid mamma sån. Jag tror att det var väldigt vanligt förr att man hade sån här klassiska matberedare. Och då så sa hon, och då frågade jag, vad ska du ha en sån till? Vi har ju klarat oss utan en sån, fast vi lagar massa mat hemma. Ja, men till exempel när jag ska göra min tomatsoppa, och man kan ju massa annat bra i den, sa hon då. Och sen pratade vi inte mer om det, så det var inget så här som hon bara, kan vi inte köpa det, kan vi inte köpa? Alltså, det bara kom på tal. Och då satte min hjärna igång att ja, en sån ska jag köpa till henne när hon fyller år. Då kan hon göra sina soppor, sitt bak och allting. Och då är ju det här hennes. Så när hon flyttar hemifrån sen så har hon en sån här matberedare. Eller vad det nu heter. Och tar med sig. Så det blev en från Philips med alla redskap i. Ska se om man kan se här vad som finns i. Det är en sån här kniv då. Och sån kommer jag ihåg att man hade när jag var liten. Ska sätta den lite närmare så ni ser. Sen är det också en sån här tillbringare som man kan göra smoothie, och den är ju jättebra att göra soppa i då till exempel. Sen massa olika knivar så att man kan riva ost och morötter eller vad man nu vill om man lagar mat. Här vet jag inte riktigt vad det är. Det är väl också någon delar, alltså någon slags kniv. Och ja, jag vet inte om det här är till att vispa grädde och sånt. Och något annat bakredskap. Mycket bra användning. Men det är just de här jag kommer ihåg från när man var liten. Alltså, när jag var liten gjorde man kokosbollar i den här. Alltså smeten till kokosbollarna. Mamma använde den när hon lagade mat. Och den kommer komma till stor användning. Och det blir en liten överraskning till Melissa. Och då kan hon ju använda den på sin födelsedag. När hon ska göra soppan. Men nu hörni ska vi sätta igång att slå in allting. Och jag har ju då det här pappret som jag köpte. Jag har mer papper om det inte skulle räcka. För den här är ganska stor. Den kommer nog ta upp väldigt mycket papper. Men sen har jag också lite sån här silkespapper. För några av de här, påsarna. Då tänker jag att man kan ha kvar sakerna i påsarna och sätta silkespapper i. För jag tycker det är ganska fint att ställa upp såna här saker som hon hade önskat sig. Så vi får se lite hur vi blandar och gör. Men ni får ju hänga med och titta när jag slår in. Jag tänker att vi börjar med de här ritualsgrejerna. Och till dem frågade jag faktiskt om en presentpåse. Så jag tänker att de får gå ner allihopa i den här tillsammans. Så blir det lite lättare att slå in. Den var ganska stor. Den såg ganska liten ut först, men den är ganska stor. Så vi ställer ner alla grejerna här i den här påsen. Så får det bli paket nummer ett. Nu är allting äntligen inslaget. Jag tycker det är ganska kul att slå in paket egentligen. Men när det blir så här många på samma gång, då blir man lite trött på det. Men jag är väldigt nöjd med papperet. Det var väldigt höstigt och fint. Och ni som såg min video där jag slog in Theodors presenter, ni vet att jag tycker det är väldigt roligt att välja papper. Och för mig är det väldigt viktigt att det är så här lagom tjockt, lagom glansigt, bra kvalitet. Och det här pappret var perfekt att slå in i. Det är så här lite glansigt, lite tjockare. Så det känns som så här lyxigt och bra papper. Jag köpte det på bokhandeln, så det var lite dyrare också. Snöret var också jättebra. Det fastnade ett hårstrå här. Och det blev bra krull när man krusade det här. Så det var bra. Jag tycker färgen var fin. Det var fint att det var lite så här glansigt. Jag vet inte om ni ser. Men det är lite glansigt på insidan och matt på utsidan. Det tyckte jag var fint. Dock räckte snöret inte till det sista paketet.
så det blev vitt snöre på sista paketet. Det här snöret var kvar sen Theodor fyllde år, men det passade inte så bra. Men ett paket spelar kanske inte så stor roll. Annars är jag supernöjd med all inslagning och jag hoppas att Melissa kommer bli nöjd med presenterna. Men det tror jag att hon kommer bli. Det mesta är ju sånt som hon har önskat sig. Men som sagt, lite överraskningar tycker jag också är roligt att ge bort och inte bara sånt från önskelistan. Så jag brukar säga så här: man får önska sig några saker så kanske man får någonting från önskelistan och så kanske man får något annat, och har man inte varit snäll då får man kanske ingenting. Jo, det får man. Man får alltid någonting hemma hos oss. Men ja, det var det. Det blir lite så här när barnen blir äldre. Alltså det känns som att det är väldigt lite paket. Fast det är inte så lite. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 paket är det som hon får. Det är inte så lite. Det känns bara lite så här när man ser det. Men det är också så när man blir äldre. Då kostar ju ofta sakerna lite mer. Så jag tänker så här, bara det här inne på Rituals med så här badskum, badolja och de där pinnarna. Det kostade över 500 spänn. Och de här Nyx... ja, allt vad det nu var till ansiktet. Det blev också typ så här 700 spänn tillsammans. Och Ida Varje-grejerna, det var också så här runt 800 kronor. Med, och då var det också rakhyvlarna och fodralet till den. Men ändå, alltså det är så här små saker, men det kostar väldigt mycket. Så det är ändå ganska dyra presenter fast det inte blir så här jättemycket. Men det känns lagom ändå. Jag hoppas att hon kommer bli nöjd. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul att se när jag slog in presenterna. Och att ni var lite nyfikna vad hon skulle få. Så jag hoppas att ni tyckte det var kul att se det. Om ni gjorde det så glöm inte att tumma upp den här videon. Så ses vi i nästa video. Hejdå!